Katrin, första sidan Arna, vad säger du till det? Cool, ordentligt gott. Vad var det som, eller vad gjorde du då, Tom Allen, det som du gör sina ständer? Rågott, det rickar jag. Alltså det är ju inte så väl att det kan underförna ständer, det enda och inte attaliga, men inte främst sögnas. 5 och 4. Ja, men vad gör man, ska fram och vänta så är det igång? Mer styrka, bättre vilja. Bättre träning, kanske. Men hur svär man och där var det främst alla vägen? Jag vet inte, jag har inte ansvaret. Men nu har du så vunnit en stävn och till öjla jämnt faktiskt och i 18 med till nägga båtar. Alla dina för alla vägen, ja? Ja, det är allt och säkert. Ja. Alla dagarna tackar så illa efter, tackar att komma sen när så ända främst i FM-kapitlet. Ja, och att Gustav gör det bästa för att det ska ganska som möjligt.